Hej och välkommen till programmet för dig som arbetar i landstinget i Östergötland. Den här gången handlar programmet bland annat om landstingets framtid. Hur ser den ut så här i början på 90-talet? Vad tycker vi som jobbar i landstinget om våra jobb? Jag tycker att jag har ett intressant arbete. Ja, det är inte många som tänker på att vi finns, va? Det är så att man känner ju ett ansvar för det man gör och när det då, att det ska bli ett bra resultat. Och så är det där med att vi numera hyr våra lokaler. Vad är det för mening med det egentligen? Men vi börjar med läget inför 90-talet. Vi vet idag att det är flera saker som kommer att påverka landstingets olika verksamheter under de kommande åren. Den medicinteknologiska utvecklingen kommer att göra det möjligt att behandla och vårda fler människor, framförallt äldre människor. Det kommer att kräva mer resurser och nya satsningar. De äldre i allt högre åldrar blir allt fler och kommer också de att kräva mer vårdresurser. Vi kommer att ha ojämlikheter i befolkningens hälsa. Allmänheten ställer allt hårdare krav på bättre tillgänglighet, service och kvalitet. De utvecklingsstörda har behov av mer omsorg i form av boende och daglig verksamhet. Och till det här kommer att konkurrensen om arbetskraften kommer att öka under 90-talet. Och personalen som jobbar i landstinget kommer att ställa ökade krav på en god arbetsmiljö och större möjligheter till inflytande. Samtidigt vet vi att det ekonomiska läget knappast kommer att bli bättre. Och den 50-öring som landstinget höjde skatten med i år, den är redan uppäten. Hur tänker sig landstingets politiker då att man ska tackla det läge som vi befinner oss i? Och hur tänker man sig att vi ska gå vidare under de närmaste åren? Ja, vi har ju då i det här budgetförslaget som vi har lagt för 1990 så har vi ju gått lite annorlunda tillväga än vad vi har gjort tidigare. Vi har ju tidigare gått ut med ganska snabba besparingskrav och sagt att nu ska varje förvaltning spara sig och så mycket. I år har vi valt en något annorlunda linje där vi sa att vi ska försöka se till att förvaltningarna har de pengar som man i huvudsak behöver för att driva den verksamhet man har idag. Och då har man, och sen har vi då sagt att för 1991 och åren framöver, då är det nolltillväxt. Då får man inga ytterligare ramhöjningar. Men då har man ju ändå 1990 på sig att göra de omprioriteringar och effektiviseringar som man behöver göra ute på förvaltningarna. Och det menar vi att det är ju definitivt ett led i våra decentraliseringssträvanden, att man ska ha möjlighet att förankra det här bland personalen ute. Man ska kunna lyssna på vilka förslag har personalen till besparingar eller ja, även nyutvecklingar, för att det måste ju vara på det viset att ska man göra någonting nytt så måste man antingen göra det genom att man effektiviserar eller tar bort någonting gammalt. Och det har man då 1990 på sig att göra. För jag menar, vi har ju ändå höjt skatten i år, och den utvägen finns inte längre, utan nu måste vi klara det här betinget. Politikerna kommer också att följa upp verksamheterna noggrannare och ställa hårdare krav på att alla uppnår de mål som man har satt upp. Samtidigt som effektiviseringen ska fortsätta så handlar det om att göra våra arbetsplatser attraktiva för nya sökande. Finns det då inte en konflikt här? Å ena sidan ska vi effektivisera, och å andra sidan ska vi vara generösa med personalsatsningar för att bli attraktiva. Det tycker jag inte. Jag menar, det är ju ett led i det här med prioritering också. Att för att vi ska få personal så måste vi ju vara attraktiva som arbetsgivare. Och det är ju då en prioritering man måste göra. Att man måste satsa på arbetsmiljö, man måste satsa på bättre arbetstider och sådana saker. Och jag menar, den prioriteringen kan ju inte vi göra här inne, utan det måste ju göras ute på fältet. Va? Och jag tycker inte att det strider mot varann, utan det är ett led i de här prioriteringsåtgärderna. Decentraliseringen som pågått under hela 80-talet kommer också att fortsätta med ökat inflytande för personalen.
Ja, det var ju en utredning man gjorde för några år sedan, eller något år sedan kanske det var, där man sa att decentraliseringen har nått halvvägs. Och vi kanske är där någonstans och vi måste gå ända ut, det är helt klart. Jag menar, det hör man ju ganska ofta, personal som säger att ja, vi har ju det och det förslaget men ingen lyssnar på oss och så vidare. Det finns, tror jag, en massa idéer och goda förslag ute i verksamheten som vi måste lyssna på och ta till oss. Och det är ju då ett led i decentraliseringen att personalen verkligen har möjlighet att föra fram sina förslag och synpunkter. Och sånt här tar tid, det är vi ju väl medvetna om. Personalens inflytande på våra arbetsplatser stärks nu också genom det nya medbestämmandeavtal som landstinget och de fackliga organisationerna har skrivit under. Enligt medbestämmandeavtalet ska vi nu få så kallade medbestämmandegrupper på arbetsplatserna istället för de klinikråd och liknande som har funnits hittills. De här grupperna ska i fortsättningen informera, diskutera, samråda och förhandla i alla frågor som har betydelse för arbetsplatsen. Och personalen får majoritet. De anställda får dessutom rätt till 5 timmars facklig information på arbetstid per år. På vad sätt blir vår organisation effektivare, som sägs? Den blir effektivare genom det att vi för det första, även om det är den lilla biten i det här sammanhanget, åstadkommer en avbyråkratisering och avdramatisering av MBL-andet genom det här avtalet. Och för det andra, vilket är det stora, så menar jag att när verksamheten har funnit sina former så får man till stånd en normal och naturlig dialog på basenheterna om målen för verksamheten, om de värderingar som styr den och ja, överhuvudtaget om hur man tillsammans ska se på hur saker ska fungera. Och om människor vet om vilka villkor som gäller, vad det är man förväntar sig av varandra, då blir det både en effektivare och roligare verksamhet. Ja, det blir klart bättre eftersom vi ju tidigare inte har haft några former alls för hur medbestämmandet ska fungera egentligen. Här får man ju en möjlighet att direkt påverka sin arbetssituation ute på de olika verksamheterna. Det är en stor skillnad. Ja, vi tycker naturligtvis att det är skönt att vi äntligen har kommit till skott och fått ett avtal skrivet. Det har ju varit en ganska lång process och den har varit rätt så segdragen och många turer fram och tillbaks. Så nu tycker vi att det är bra att vi har det avklarat, avtalet underskrivet och kan koncentrera oss på att försöka börja utveckla det här och sätta det i sjön och utveckla medinflytandet i praktiken där det ska finnas, alltså ute i verksamheten då. Vem ska se till så att det här kommer igång då? Det ska vi se till från arbetsgivarsidan och det gäller ansvariga förvaltningschefer och ansvariga chefer i övrigt på alla nivåer i organisationen. Nu ska ju det här första året ägnas åt att vi åstadkommer en konkretisering av det här ramavtalet som nu har gjort. En konkretisering så tillvida att vi utifrån de förutsättningar och villkor som gäller på varje enskild basenhet får till stånd rätt forum, så att säga rätt sammansättning av de medbestämmande grupper som vi ska ha. Du har väl inte glömt bort att du som landstingsanställd kan få rabatt på semesterresor? Titta efter i senaste blåmärket. Där finns priser och tider för de resor som är aktuella under den närmaste tiden. Så kan ett smakprov på floran av skyltar se ut. Och hittills har vi i landstinget inte varit så noga med
gemensamma regler för hur vi ska visa upp oss. Men från och med nu finns ett skriftligt profilprogram. Och där kan man hitta alla uppgifter om hur det ska se ut. Med stilsorter, storlekar, hur skyltarna ska se ut, var de ska sitta på kläderna och så vidare. Det är viktigt att landstinget som organisation har samma ansikte utåt. Och det gäller också i annonser och på kuvert och så vidare. Förra året gjorde landstingets kansli en undersökning där man frågade drygt 2000 slumpvis utvalda landstingsanställda vad de tycker om sina arbeten. Och resultatet blev faktiskt väldigt positivt. De allra flesta, 90%, tycker att arbetet är engagerande. De har goda relationer till sina arbetskamrater och de får uppskattning för det de gör. Åtminstone från patienter och arbetskamrater. Det viktigaste för mig i jobbet är att vara nöjd när jag går hem. Men vad jag har uträttat den dagen, tycker jag. Om du ser till det här med arbetskamrater, inflytande, lön och så vidare. Om du jämför det, vad är då viktigast för dig? Det viktigaste är kamratskapen. Det är det. Fast lönen är absolut inte oväsentlig, men man måste ha bra kamratskap på såna här avdelningar. Det som är viktigt är ju bra arbetskamrater, är ju väsentligt. Och sen att man trivs med de arbetsuppgifter man har, är ju väsentligt. Och det gör jag väl, själva arbetsuppgifterna, de är ju väldigt omväxlande. För det spänner ju över så stort område, va. Det viktigaste är väl att man har den tillfredsställelsen av att man känner att man gör ett bra jobb och att man klarar av jobbet och att man trivs i arbetsgruppen, gemenskapen, och samarbetet fungerar. Mm. Men i slutändan så är det ju resultatet som räknas. Det är att tillsammans med andra personalgrupper, oavsett vilka personalgrupper, kunna lösa ett problem för patienten och därmed känna stor tillfredsställelse. Det är nog det allra viktigaste. Det andra, en av de andra viktiga sakerna för mig, är att det ska kunna gå att arbeta ihop på ett effektivt och bra sätt i ett team. Ja, de här synpunkterna bekräftar mycket riktigt det som framkom i undersökningen. Så här rangordnar landstingets anställda vad de tycker är viktigast för jobbet. Viktigast är bra kamratskap. Sen kommer omväxlande arbete, trygghet i anställningen, bra arbetstider och först på femte plats kommer hög lön, inflytande över arbetet och på sjunde plats ansvarskrävande arbetsuppgifter. De allra flesta, 80%, anser också att de har ett gott kamratskap med överordnade och arbetskamrater. När det gäller lönen, som alltså kommer först på femte plats, är 2 av 5 faktiskt nöjda med sin lön. Medan till exempel bland sjuksköterskorna är nästan alla missnöjda. Finns det några resultat som har överraskat er? Inte direkt överraskat, men möjligen har det här att driftservicepersonalen upplever sig som landstingets glömda grupp. Och läkarnas arbetssituation, den är hårt psykiskt belastande. Det visar också andra undersökningar som har gjorts, men det bekräftades i vår undersökning. Det är inte många som tänker på att vi finns, va? Det är ju så. Så länge det fungerar allting och det går bra, då är det ju. Då är ju allt okej. Okay. Men vi är väl en minoritetsgrupp. Även fackligt sett. Alltså vi, om man tänker på lönesidan, då har vi är ett fåtal då i SKAF som är reparatörer och elektriker. Så vi har ju ett väldigt dåligt förhandlingsläge där. Finns några hälsorisker i ditt jobb? Ja, det gör det. Jag tror att den största hälsorisken som jag tänker på så här omedelbart, det är mentalhygieniska aspekter på arbetet. Och det inkluderar då
oregelbundna, väldigt oregelbundna tider. Ibland äter man inte alls på dagarna. Och dessutom ibland av och till ganska tufft arbete på nätterna. Plus att man arbetar av och till dagen efter. Och det här naturligtvis skapar ju i det långa loppet för en del personer i varje fall, tror jag, kan skapa en stresssituation som kan bli väldigt farlig för individen. Är den svår att påverka, den här situationen då? Den är svår att påverka i det system vi lever av idag, ja. Tycker du att du har chans att påverka ditt dagliga jobb? Ja, påverka mitt dagliga jobb, ja. Inom vissa ramar kan jag ju det. Men arbetet måste ju flyta, så att säga. Så man har ju ramar, typ måltider. Och den biten, det måste man ju passa. Men visst kan man påverka lite. Det kan man. Mm. Har du inflytande över beslut som fattas? När det gäller till exempel organisation eller sätt att jobba? Ja, vi har gjort ganska mycket förändringar på avdelningen. Och det är ju önskemål från oss anställda. Vad skulle behöva förbättras enligt enkätsvaren? Och går det i så fall? Ja, undersökningen har ju visat att en sak, och det är det här med arbetsledare och chefer, deras, det här att man glömmer bort att visa personalen uppskattning. Och det är viktigt, alltså. Det är faktiskt ett sätt att bekräfta att personalen gör en bra och viktig insats. Och det är någonting som man lätt glömmer bort. Det är något som vi bör jobba med för att göra arbetsledare och chefer medvetna om att det faktiskt är viktigt. Undersökningen visar också att 90% av vårdpersonalen känner ett starkt engagemang i sitt arbete. Men många uttrycker att man inte har tillräcklig möjlighet att använda sina kunskaper, erfarenheter och idéer i jobbet. Och det visar ju att det finns en potential att tillvarata. Det är möjligt att det nya medbestämmandeavtalet kommer att ge nya möjligheter för personalen här. Det visar också att personalen uppfattar begränsningar när det gäller utveckling i jobbet. Och landstinget är en organisation som har, det finns förutsättningar för att bättre kunna tillgodose personalens utvecklingsbehov. Så att det här är också ett område som måste prioriteras. Redovisningen kommer nu att skickas ut till alla arbetsledare för att ni på era arbetsplatser ska kunna diskutera de här frågorna. Sedan den 1 januari är alla arbetsplatser inom landstinget hyresgäster hos den nya förvaltningen Landstingsfastigheter. Det betyder att den klinik, avdelning, vårdhem, skola eller så där du arbetar hyr sina lokaler av Landstingsfastigheter. Den enskilda landstingsanställde blir hos sin förvaltning hyresgäst till oss. Vi kommer alltså att från och med den 1 januari 90 fungera som en vice värd. Landstinget äger fortfarande sina fastigheter, men vi kommer att förvalta på uppdrag av landstinget. Landstinget äger 400 fastigheter med en yta på drygt 940 000 kvadratmeter. Och det motsvarar ungefär 12 000 trerumslägenheter. Hur ska det då gå till att betala hyra? På traditionellt vis, som om man hyr sin lokal ute på stan, så kommer hyresgästerna att få en hyresavi av oss. Och den hyra han betalar, det är alltså då jämförbar med den hyran som man ska betalt för en extern lokal i till exempel Linköping. Och en kontorslokal eller administrationslokal kan man jämföra lika väl som en vårdlokal med en hotell. Rumslokal. Det blir alltså marknadsmässig hyra kort och gott. Tanken är att vi alla ska bli lite mer kostnadsmedvetna också när det gäller våra lokaler. Och genom det tvingas vi bestämma om vår klinik eller mottagning har råd att skaffa fler lokaler eller låta outnyttjade reservutrymmen stå oanvända. Det kommer också att bli så att lokaler som finns centralt i de större städerna, de kommer att bli dyrare att hyra en lokaler som ligger i utkanten av stan. Och då kanske det blir att överväga om man ska flytta till ett mindre centralt läge. Landstingsfastigheter har tagit över alla arbetsuppgifter som landstingets tekniska avdelning och sjukhusens driftavdelningar hade förut. Och de som arbetar på driftavdelningen är numera anställda av den nya förvaltningen.